Välkomna tillbaka till eSport SM-streamen Game 2 här i Heroes of New Earth mellan It's Gosu och Team Kagge. Första matchen tog It's Gosu ganska övertagande. Efter en halvkast start lyckas de ta igen det och utan problem köra över Team Kagge resten av gamet. Men Team Kagge hade ändå en ganska stabil start, så de kände som de var duktiga. Ja, de fick en riktigt bra start och kom igång riktigt ordentligt, men det känns lite som det är där det kommer in där med lite mer erfarna lag och lag som har spelat tillsammans länge. De visste det, de fick lite osäkerhet med vad de skulle göra. De visste inte riktigt hur de skulle gå därifrån liksom in i midgamet. Så. Men vi får hoppas att de spelar lite, kan få upp det där trycket och hålla in det hela midgamet också ifall de får en lika bra start. Så. Absolut, de spelar ju bra early game i Team Kagge. Och jag har faktiskt gått in i spelet redan och börjat utan er tittare. Så vi har faktiskt börjat med bansen och några picks. Vi har bannat inga andra än Glacier's Demented Shaman, Torturer, Parasite, Ophelia, Tempest, Pebbles och Keeper of the Forest. Så till skillnad från förra gamet så har vi inte Nymphora och Jerzaya bannar utan istället Glacier's och Keeper of the Forest. Och då ser vi som resultat att direkt nu Jerzaya är upplockat av Jollem, verkar vara hans favorithjält tillsammans med Tundra. Så väldigt standard för dem. Samtidigt så har vi Electrician och Magnus upplockade här från Team It's Gosu, så ganska standard start från dem också. Jag hoppas med innersta djupet av mitt hjärta att de nu kör någonting inte standard. Men jag hoppas att de plockar upp Balfgård. Han är alltid rolig. De har ju snackat lite om det tidigare när man märkte och inte kollat. De vill nog köra en Balfgård. Så vad heter det? Förhoppningsvis så plockar de upp det i alla fall. Men det, jag gillar ändå Kagges. Det de har plockat upp hittills med Silhouette, Jerzaya, Tundra är hur stark som helst. Och vi såg ju, Jollem har ju spelat en grymt bra Tundra hittills. Så det ska bli kul att se. Absolut, ja, Jollem har spelat en galva Tundra. Han sitter på Tundra igen. Och nu så kommer det vara så lite att Port vet ju, de vill ju inte, eller inte hon, Port, jag menar It's Gosu. De vill ju inte riktigt möta honom i en solo lane. För att de visste ju hur sjukligt dominerad han blir av hans charge. Så det är ganska intressant också. Vi diskuterar skillnaden mellan Dota och hon förut. Och där har vi också en skillnad. Jag menar, Tundra har liksom sin charge i hon som gör honom till en helt annan hjälte. Ja, precis. Och han är så fruktansvärt stark om man tar det tidigt. Warden och Armin har nu upplockat för It's Gosu starka. Här som vi kommer antagligen se en Balfour, men Artisha är högerklickad. Kommer vi få se henne? Skulle vilja se det, men det verkar ju som Haxan inte gillar att Fresh ska spela Artisia. Ja, de sitter ju på Jerzaya också, så de kan ju bara Magic. Precis, så de vill ju ha någonting som går en Hellflower igen, och förmodligen då kanske vi ser en Ratchet Hag igen. Herregud, It's Gosu, kom igen. Jag tror nog de kommer köra säkert och gå på en Ratchet Hag. De måste ju växa lite kulor. Ja, visa vad de går för där. Men man vet ju aldrig. Vi ser faktiskt Panda och Aluna högklickade här för Team Kagge. Spännande picks. Panda är en sån där hjälte som också är, han är, alltså, jag menar, kan inte direkt jämföra med Valkyrie, men ändå, alltså, han funkar som en väldigt bra late game carry. Men han också liksom, han funkar genom hela gamet egentligen. Han är stark i tidigt, så han har sin starka minus armor och han kan dra upp dem och slåa dem. Och han har sin otroligt starka stun också, en flurry, så man kan spela på så sjukt många sätt. Ja, så han är en hjälte som, bortsett från att det inte är så populärt med melee carries just nu, utan man måste ha en melee tank, så han är inte den supertankigaste av alla hjältar, så har han, alltså, han är ju så, vad det heter på svenska, versatile. Han är så mångsidig. Han är flexibel, han kan vara mycket. Precis. Det finns, ja, man kan använda honom till mycket. Men det är, ja, det är väldigt roligt här. Och det var, han försvann väldigt länge sedan. Men Cthulhu Fantasy är också en grymt stark hero igen. Ja, absolut. Och Nymphora också där, en väldigt bra healer tillsammans med det. Och nu har de ett starkt standardlag med verkligen kraft på stark. Det här är ett riktigt bra lag de har upplockat. De har Tundra som är stabil, liksom, kan kontrollera sin lane, kan kontrollera gamet i allmänhet i early mid och till och med late. De har Jerzaya, väldigt, väldigt stark support, healer, ger en shrunken head till folk. De har Cthulhufant, galen tank, galen skada. Ni får bra heal, bra support, ge mana till alla och Silhouette som är late game. De har ett väldigt, väldigt, väldigt stabilt lag. Mycket tryck genom hela gamet. Det är förvånande hur de ska lane ändå faktiskt. Det var mitt standard gurglande. Kommer de köra fresh på en solo lane då? Med Magnus.
De kommer väl antagligen köra... Kör Witchley support tillsammans med Chessy på... Eller? Ja, jag vet inte. Vi får, de har ju väldigt mycket melis, det är det som grejen. Med tanke på att de har så mycket melis måste de gå med melis mid. Så de kommer antagligen köra Electrician mid. Och sen Fresh Pro tillsammans med Emerald Warden och Witchley tillsammans med Darmadon. Känns väl mest logiskt egentligen. Jo. Med tanke på att de måste ju egentligen ha melis mid. De kan köra en dual melis längre. Det funkar liksom inte. Så vi får se hur de spelar här. Å andra sidan så har vi ju Team Kagge här som antagligen kommer köra. Ja, de har också ganska många sätt att köra det här. Alltså med tanke på att de vet att de kommer ha en Electrician mid mest troligen, så känns det som de kommer vilja lägga upp en... Ja, de kan egentligen köra en Jiraiya mid mot honom utan problem, men det verkar som att Jiraiya verkar gå bort istället. Ja, så de har så många sätt att spela det här med Melee mid. Just nu så har vi Tundra, ser ut som han går mid. Ja, Tundra kommer antagligen gå mid där. Med en Silhouette Nymphora lane och en Cthulhu Fantasy semiskog. Och det kan ju också funka ganska bra. Cthulhu Fantasy funkar bra semiskog. De har en Jiraiya som går solo, men man ser också på det han har köpt med mycket regg och en sköld att han förväntar sig bara 2 EXP och inga last hits. De vet att han kommer gå upp mot en dual lane. Men sen så kommer de, alltså det de tänker efter nu är att okej, men vi kommer vinna topplanen mest troligen med liksom en Silhouette och en Infor som verkligen kontrollerar den och en Cthulhu som kan komma ut och ganka, speciellt om de möter en solo Electrician. Electrician har ju inte sin escape. Nej, precis, det enda han kan göra för att skydda sig och hålla fast någon, och står han stilla så dör han ju. Så det är verkligen inte bra, och egentligen så behöver vi ett skos och ändra sina lanes här. För att de kommer ha en free farm i Silhouette topp, de kommer ha en helt okej farm i Cthulhu i skogen. Jag tror nog faktiskt att Freshbo kommer roma väldigt mycket från bot, för att Emerald Warden ger han litet övertag mot Jiraiya, så kan Jiraiya knappt göra någonting. För Emerald Warden funkar ganska bra mot han faktiskt, med vargarna. Då tvingar han att använda sin mana på Charmen istället för att lägga den på sin heal. Så... jag tror så om de skickar ut Fresh Pro och börjar roma och försöker få upp lite ganks i mid kanske, så tror jag det kan gå ganska bra för It's Ghost ändå, så länge Chessy inte går upp och dör i topp. Det är det som är det viktigaste. Han får verkligen inte dö i topp, för då kommer Silhouette bara få ett ännu större övertag. Alltså lite obekvämt allround egentligen, för alltså tittar vi på mitten så har vi Tundra som möter en dual lane. Han kan ju inte spela aggressivt på den här dual lanen. Nej. Så det är ju också liksom någonting de borde byta. Jag vet inte vad vi gör. Jag ser att Tundra redan försöker börja spela aggressivt mot Witchlayer och mot Armadon, men direkt så möter han en stund och flera spines från Armadon, och han förlorar mycket mer HP än han tar direkt ner på hälften av HP. Det är verkligen inte bekväm lane. Samtidigt så har vi Magmus som kör väldigt mycket aggressivt mot Jiraiya. Jiraiya har fortfarande lagt någon skill, han är inte riktigt säker på vad han vill göra där. Man behöver sin heal och man behöver sin magic protection. Vi har Electrician som inte lever vidare gott heller, så det känns som alla lanes är ganska obekväma för någon. Det är inte direkt någon sån här stabil och vad skönt lane för båda lagen. Det man märker skillnad dock är ju att i bot så ser man Jiraiya trycker verkligen bort, eller blir borttryckt av Magmus, men i topp så får ändå Chessy stå hyfsat nära lanen och få XP. Så det känns ju som redan där, nu blir han level 2, kommer liksom få ut ett övertag. Jiraiya har... Ja, han är helt borttryckt, han kan inte göra någonting. Precis, han kommer inte kunna göra någonting där. Så det känns som om de här lanesen funkar ändå ganska bra. Sen gäller det bara att när Emerald Warden känner sig tillräckligt säker så lämnar Magmus och börjar roma istället. Det är ganska bra, så jag menar, det kommer ju sitta så här nu för att vi har en Silhouette som får free farm toppen och en Warden som får free farm bot. Och frågan är vad som gynnas mest av det. Alltså, jag har ju ofta sett att en Warden funkar bättre late än Silhouette, även om det känns som Silhouette logiskt sett borde vara en bättre carry. Så finns det någon magi med en Warden, någon Silence bland annat. Ja, men det är någon S2 magi precis, det är Silence och det är hans Thresh Wolf och det är hans jävla fågel som gör att han ändå lyckas att carrya folk i slutet. Och speciellt då vi sitter hacksaren på honom också. Han sitter på lite högre grepp med Silhouette, men det är verkligen marginellt just nu. Men det kommer ju bli lite så här vem som får mest tree farm, för ännu en gång, även om ganska obekväma lanes, så är de så pass väldigt obekväma att det är tvivelaktigt att de kommer försöka spela vidare aggressivt, och det kommer inte bli så många kills ändå. Så liksom
de väger inte över så pass mycket att någon har lite starkare lane åt något håll, utan det är verkligen jag är solo och jag ska vara på XP. Men här har vi faktiskt, pallet gankar bort här, lägger ut en stund på Josiah. Han har inte lagt i sin magic meter, han bara är sin helt snygg stund från Freshbird. Där kommer vara en lätt kill och en Freshbird för Freshbird, alltså en riktigt bra Freshbird. Kommer igenom lite extra guld för att kunna göra att han roamar lättare också. Så tror bra, han bra Freshbird där. Ganska snabbt nu faktiskt, så han kommer kunna roama istället och hjälpa upp mid. Axel gör väldigt bra jobb att få lastigt. Elkrischen kommer faktiskt droppas åt Silhouette också, så de får en kill för Silhouette också. Och tittar vi på GPM nu jämför Silhouette med Armored Warden, så ligger Armored Warden och Armored mycket högre än Silhouette, men Silhouette ligger ju inte på låga nummer i alla fall. Nej, men om man jämför också, så Chessie är level 3 medans Kniman på Jerusalem är bara level 2. Så solo lanesen går ju lite bättre för Fitzgose just nu. Jo, absolut. Men det går ju, alltså tittar man på nummer så ligger det väldigt jämnt på båda hållen. Ja. Nu då är ena laget leder i XP och andra laget leder i guld. Och vi har Kutsu för att bli nästan nejagad av Elkrischen, men han har inte lagt något i sin grip. Så han kunde inte hoppa på honom, även om ni får i och för sig hade en stund, men han kunde säkert lagt skada på honom där. Men det blir att Elkrischen får gå tillbaka igen, och vi ser att Elkrischen vet att hans enda chans i princip att få någonting att hoppas på, få lite experience från lane och få lite från skogen. Så det är lite av ett game här. Men ni får lyckas ploppa upp i level 2, så är det bra för honom i alla fall. De har ju väldigt mycket liksom sustainability och heal på det laget, men ni får off Jerusalem, och det är ganska skönt jämfört med att inte ha någon heal på Skogstor. Så det är ju något, alltså de har ju också väldigt såhär mid-game lag nu, med att de verkar ligga lite på att de kan pusha bra i mid-game och liksom hålla ett högt tryck mid-game, och det ligger ju mycket på att se om de kan få det trycket. För att förra gamen så lyckades de inte det. Så jag faktiskt kunde lägga en hel skala på Witchlayer. Det är det bästa för att få ner honom. Armon med double damage runa verkar vilja jaga in honom. Men han, nej, det kan du inte göra Armon. Det var bra att Rip gick tillbaka där. För det var ju dumt att jaga in honom. Samtidigt så har vi en liten fight med Jerusalem. Och Warden Jerusalem. Förresten level 3 nu. Så bara en level lite Chessie. Och jämför man deras experience så ligger Jerusalem på 171 och Chessie på 200. Så det är inte så galet stor skillnad. Nej, det ser riktigt bra ut. Det är ändå jämnt. Det är riktigt, riktigt jämnt. Det är bara att kolla på numren liksom, så ser man hur jämnt det är. Det är bara några hundra i skillnad. Så om det fortsätter så här så kommer det nog bli ett ganska så långt men ändå väldigt intressant game. Absolut, och långa games som vi alla vet. Det är både casters och tittares favoriter. Men det är en liten uppoffring med långa games. Det är liksom, å andra sidan så brukar det, alltså långa games har ju sin 30-40 minuters moment då man somnar. Men det har också det som kommer efter. Det har det där episka slutet. Långa games har nästan alltid episka slut. Det ser man inte riktigt i korta games. Men där, wow, att det där kunde hända. Och Jerusalem blir faktiskt nedjagad av områden. Alltså hans silence är ju så galet stark. Enkel kill där för Haxen. Det kommer upp hans GPM ännu mer. En assist och en kill nu. Ligger med nästan 400 GPM. Jämfört med Visual S 300. Så det där är sjukligt bra. Och han kommer bli läskig. Sitter redan på sina Ghost Marchers. Och på 500 guld. Samtidigt så är det faktiskt en kill i mitten. Det verkar vara någon galen dykning av Tundra där. Och han dör också. Så tre kills nu för ett skor. Så helt plötsligt så börjar det gå bättre för dem ännu en gång. Jo, nej. Och det läskiga med en Emerald Warden som farmar så här är ju att han kommer ju få upp en... Vad heter det? Nullstone, eller? Han kommer ju få upp en Nullstone väldigt snabbt om han går för det. Vilket gör att hans survivability hoppar upp hur mycket som helst. Så... Ja... Upp i topp nu så ser det ut som Chessie kan vara ganska mycket trubbel. Gustav får charge upp, ni får en stund upp Silhouette i närheten. Ja, både Armalon får lite HP. Witchlayer tror jag inte kommer kunna hinna upp dit. Så jag tror nog finns en stor chans att Chessie kommer dö där uppe, men det är... Ja, vi får väl se. Ja, alltså han har ju sin MS från sin stil, men alltså med tre stunds mot honom. Och alltså antagligen så kommer efter en stund där så kommer Silhouette kunna stå här, och då så har hon en Intrigue Apple från det här trädet om Silhouette spelar någorlunda bra. Och då så blir det ju GG. Det här är den bästa funktionen i hela hon. Kolla på det.
Det är som en vindrutetorkare. Nu verkar det som Jollen har fått sina problem fixade och de återgår till spelet, så det verkar som man hade problem med Health Bar som är därför underskattade eller överskattade sin förmåga av att få en lätt kill där. Så det är lite synd, men sånt är livet. Resten så dog Elefishen där i topp, det glömde jag såklart. Mitt kompis som inte är det bästa i hela världen. Så än en gång en enkel kill för Mr. Ling, och han sitter där också på 2 kills. Så även om han, alltså det går ju bra för Axel, det går bättre för Axel, men det går inte så vidare dåligt för Silhouette heller. Och det är ju verkligen intressant att se. Det går ju liksom bra. Ja, du kan hitta streamen på fragbite.se. Annars så är det fragbite någonting på Twitch TV som man kan hitta. Om vi ska undra det. Så än en gång åter till passivt efter att Chessy dog där, så guld lider lite mindre, men det är fortfarande i favör för It's Gosu. Men det är ett ganska stilla game. Vi ser att Magnus spelar fortfarande likadant mot Jersey. Jag sätter sig i sin steamvärt nu här utanför. Liksom. Ja, Jersey vill inte rätt gå igenom den. Den skadar ganska mycket. Och det är så bra harass. Men Jersey väntar på att ställa sig och heala här. Där kom healen och helt plötsligt så bytte han harassen. Alltid kul att se. Men ett ganska stilla game än så länge. Men som sagt, det här är en uppoffring för en game. Så tänk att du gör något gott för mänskligheten när du har ett passivt game så här. Armadon dyker här tundra, men lyckas inte dyka på honom. Tundra lägger ut sin ulti på Armadon och lyckas hålla honom inne. Så aggressivt spelat från Limp, men den kommer inte kunna gå igenom. Tyvärr. Ja. Norwegian-runan också. Snygg stund från Witchlayer där för att göra så att... Okej, han fick inte alls en arm. Men, såg att Jollen försökte använda sin curl där för att försöka få bort Region-runan. Men hur känns det här gamet? Tror du att det kommer kunna bli så att Team Kagge kommer igenom? Eller ligger de risigt till? Det jag tror är att... Ja, alltså, It's Gosu har ju Emerald Warren som står och freefarmar. Silhouette skulle lätt kunna sätta sig upp mot en Emerald Warren. Problemet som Kagge har är att It's Gosu har även en Armadon som står och freefarmar i princip. Och Armadon med mycket tank items är i princip omöjlig att döda och gör bara hur mycket damage som helst. Så, bort nu så... Där är Saya igen. Oj, jävlar. Bra jobbat, men alltså den silencen nu, level 4, är så galen. I 5 sekunder och den har så bra range och den är en bra nuke. Ja, och sen hjälp med Fresh Bro som kommer ner med en stund också, så det är helt omöjligt. Det finns inget man kan göra där. Nej. Alltså någonting på tal om Josiah som de har gående för sig är ju faktumet att Josiah Unifora är där för att supporta dem. Så Silhouette rätt support så kan de stå och autoattacka. Ja, precis. Och då blir de ju så farlig. De blir så galet farlig. Sitter på nästan 2000 guld nu, som kommer plocka upp sin Blast Orb snart. Eller nej, hon sket i det. Ingen nullstone här inte. Det är kulor på Mr. Ling, för han köpte en Alchemist Bones. Det här säger de late game med. Japp. Samtidigt som en kill på Nymphoramid och tunnar med nedjagad av en DD Armadon. Ett par attacker och spines till och han är död. Och charge kommer ut från Cthulhu-fant där, men jag vet inte nu nog. Armadon har inte... Okej, han har bort charges för att kanske jaga ner Tundra. Tundra gör sitt bästa för att överleva samtidigt som en nullstone börjar byggas på Warden där. Men det verkar inte som att han vill avsluta honom. Cthulhu-fant, du borde vara lite försiktig. Du är scoutad av Shiver här, så... Ja, okej, Armadon verkar bara gå tillbaka, men fortfarande en snygg kill på min fara där. Så inga problem för honom. Och livet blir bara större och större. Det ska bli kul att se hur den här Alchemist Bonesen funkar för Mr. Ling. Absolut. Det är klart han har bra farm, men det jag är rädd för är att Haxen kommer gå upp, gå mot en snabb nullstone för att sen kanske till och med gå in i Diffusal Blade mot Jerusalem. Och då har de ingen Protector Charm helt enkelt. Och då har Silhouette ingenting. Nej, precis. Och det kan bli hur svårt att helst som överleva. Så det... Ja. Får se lite hur det blir. Det är lite halvvilla faktiskt. Men förhoppningsvis så lyckas de få någonting hända där ändå. För jag menar, låter de Silhouette fortfarande stå och farma jättelänge och Mr. Ling spelar det här bra, så kan han ju fortfarande verkligen få så galen farm, och då helt plötsligt att farma över Warden. Oh. Men det ligger ju på det, de ligger på nästan jämn GPM nu, och med de Alchemist Bonesen så kommer ju hans GPM gå upp och upp och upp och upp. Jo, precis. Men det tar ju x antal minuter innan man får tillbaka de pengarna. Så, ja. Efter det så är det bara minst.
Jo, precis. Det är som en investering. Det är först avskrivningar och sen så... Mm. Och sen nej, så länge han får... Så länge han får stå free farm alltså. Och ännu en gång en dive från Armand Armid. Gör sitt bästa för att få ner en forehand. Lyckas få ner de mest av Spinebirds. Lyckas få för att det är här. Men vågar inte gå in. Vi ser att Witchlayer var i närheten. Witchlayer är inte level 6 än. Men ska snart bli level 6. De vågar inte gå in där. Armand har lite för tanken för att hantera. Så han står i närheten och lägger ut sin Spinebirds. Och chillar på degen. Men ännu en gång ett passivt spel. Så i allmänhet, hur känner du? Det här är sista kvalet för e-sport. Hur känner du att hela grejen har gått? Jag tycker det har varit kul ändå. Mm. Det enda som jag är lite rädd för är hur det blir med lagen. För jag vet att det är många som har splittrats och så. Ja. Men förhoppningsvis så får vi upp alla lagen till finalen. Och det kommer bli riktigt kul att se då. För det finns många väldigt duktiga lag då. Absolut. Oh, Tundra går in här på Emerald. Gör sitt bästa på skadorna. Men Emerald har sin best orb. Och har lyckats inte få ut min skada. Så Jollem... Det går inte så bra för honom i det här gamet. Det är så synd. Mm. Förra gången vi såg honom spela Tundra var ju så sjukligt duktigt spelat. Och han, jag säger inte att han spelat dåligt nu, men han har verkligen hamnat i en illa situation. Jag känner att de hade nästan... Jag vet inte om de hade gjort bäst av en lane swap om de hade faktiskt kunnat köra Silhouette i mitt istället tillsammans med Nymphora. Och kört en Tundra mot en Electrician. För Tundra hade fortfarande... Alltså han hade kunnat vinna den lanen om han hade tur. Ja. Om han spelade bra. Och då kanske han hade liksom kunnat göra bättre från sig istället för att de har en jätte... liksom undermålig Tundra. Mm. Nej, det är det. Han har inte dominerat lika mycket som han gjorde förra gamet som vi såg. Så mitt nu ser det som det kan. Oh, hej Staravarna här är på väg in. Han har sin botten för att komma upp så mycket han kan. Dreside, din protector charm hjälper inte mot physical damage och healen hjälper inte heller. Vi ser däremot din ulti som hjälper väldigt mycket physical damage. Magnus är i mitten här, gör så mycket skada han kan mot Dreside. Dreside har just poppat sin ulti nu så är han död. Det är illa illa illa. Så snygg kill. En gång för limp. Det har tre killar. Tundra kom in på sig, gör sitt bästa för att gå ner honom. Kommer lyckas få honom med snygg stund för freshman för att rädda sin kamrat. Nu kommer Arne in bakifrån och Tundra. Jag vet inte hur du ska överleva det här. Vi har en Force som kommer in. Men jag tror inte han kommer göra så mycket skillnad. En snygg stund däremot från att vara mitt i... Ja, okej. Nevermind. Den vändningen från sig. Bra jobbat. Han kommer in med så mycket skada. Kommer han lyckas? Ja, han lyckas få expression också. En dubbel tapp där. För Silhouette. Riktigt bra jobbat av Mr. Ling. Och där så använder han, även om han inte har några tunga carry items, så lyckas komma in med en snygg port. Han såg att de låg alla i en hög och bara en galet bra stund. Och där ploppar ju upp hans GPM så mycket galet. Helt plötsligt han långt över haxaren. Jo, det där var riktigt wow, bra. Wow, det där var bra för dem. Så det där behövde de verkligen. För i början av teamfighten så såg det verkligen ut som om It's Ghost kommer bara fortsätta köra över dem där. Men ja. The Legion had destroyed. Han fortsätter på sin free farm alltså. Silhouette verkar börja bygga sin låsa nu, plockar upp sin best orb, så det är skönt för henne tillsammans med en ring, så att det är lite skönt, få lite mer damage, få lite mer survivability, börjar kunna göra lite mer nytta. Men sen har inte gjort någon nytta, hon sitter ju på 4-0-0, så Mr. Ling har ju verkligen spelat bra. Men nu kan hon börja bli ganska läskig. Och jämför henne, hon är faktiskt en level över Haxen som bara stått och passivfarmat. Och Haxen är ungefär lika nära sin avstånd som henne. Där måste vi haxa ner för Josiah nu, lägger sin stund på honom och Josiah är död, snygg roam där från de tre. Haxan börjar närmast level 11 nu, verkar vilja pusha ett torn till, så vi gillar att Freshman har tagit med lite MSI-strategier eller Fnatic-strategier över till Iskose, för den där ständiga tornpushen som verkligen är lite signatur för Fnatic. Ja, de har alltid en eller tre personer pushar alltid ett torn. Ja, alltså alltid, så fort någon kan lägga tryck på torn. Det är ju liksom trixig grejen med Slidder. När han alltid la tryck på torn. Tre ports kommer in samtidigt från... eller Kagge. Jag glömde helt vad han hette. Så snygga portings för att förhindra att de fick ner tornet där. Witcher är på väg upp då. Ja, jag vet inte om det här kan vara så bra. Witcher är level 6 nu. Stund ut från Kristoffer, men kommer det vara nog? Magnus med på jag efter honom. Vågar han charge in. Magnus har sin ulti redo. Om han lyckas få något i en snygg position nu kan han vara riktigt illa. Vi ser Tundra försöka komma bakifrån. Döda trend samtidigt som respawnar. Tundra går nu på Witchley. Witchley ger ut en snygg stund. Vågar han Kristoffer kommer dö utan problem. Riktigt bra jobbat nu. Magnus i mitten av allting är stundad och tar en hel del skada från Tundra och Silhouette. Men det är bara Tundra de har. De har förlorat två spelare redan. Nu jagar alla efter både Tundra och Silhouette. Gör sitt bästa Silhouette för att överleva.
De kommer döda hans illusion, men jag vet inte om det kommer bli mycket mer. Tull lägger ut sin shiver här för att kunna få så mycket vision och kunna fly så bra han kan. Så de lyckas få Jerusalem där i slutet, men inte mycket mer. Och fångas ut det här i en liten kniv som en över, så 4 kills för bara en Magnus. Än en gång, jag känner igen den där teamfighten. Med 4 kills för en Magnus, vad var det du såg förra gamet? Ja, det är lite samma grej. Jag gillar att döda den här Magnus. Ja, men bra jobbat där. Fresh var klart att han spelade Magnus förra gången. Mm. Men fortfarande väldigt bra jobbat av att ta... Han tog ju både ultin från... från jollen där och en hel del att attacka från Silhouette. Det är nu man kan se problemet som Team Kaga har. Även fast Silhouette har väldigt bra form, så ser man, om man kollar både Nyfora och Jerusalem, ingen av dem har någonting. Nej, de har inga items någonting alls. Så det ser inget bra ut alls, speciellt om man kollar över på Fresh Pro på Magnusen, och sen samma sak om man kollar på Witchlayer som fallet lirar. Så de börjar få ett ganska kraftigt övertag nu, och som vi såg förra gamet, så de släpper inte såna grejer, utan de bara fortsätter med det övertaget, och sen så det kommer nog leda till en vinst. Ja, nu har de ju jättebra roamers i Witchlayer, Magnus och Electrician. Jag menar, Witchlayer, det är ju en stundkombo, alltså stundulti på Nymphora, så det är en instakill. Ja. Och det är ju nästan samma sak på Jerusalem, så ultan Jerry så är han död. Och Magnus lägger upp sin ulti på creeps. Men Fresh Pro, ja, där kommer armarna in bakifrån. Näst leder du aktiverad. Jag är bäst för att jaga ner 100. Tror du lägger sin pilot på armarna, men kommer man nog en snygg stund in på armarna. Och det där är en, eller in på 100, och det där är en död 100. Kan inte direkt överleva all physical damage. Speciellt inte på Charm Bar i level 1, som har stannat så jättelänge. Och det där är en dodger, så jag också. Hej då, hej då, hej då. Fallet bestämmer sig till och med för KS-aren med ultin. Och det här är nog ett lätt ton för ett skos. Och det här kan faktiskt bli ett kort game ändå. Mm. Om man tittar på övertaget som börjar bli så fruktansvärt stort nu i Skogsens ledning, så verkar det här inte vara ljust. De behöver en riktigt bra teamfight med Silhouette. Över 9000 guld och över 5000 experience 17 minuter in i gamet är ett ganska stort övertag. Så det ser inte så jätteljust ut för Kage, men ja, det går ju alltid. Det går ju alltid. Eller nästan. Nu får jag ganska död också. Stackare, och de verkar vara ganska bestämda på att pusha in ett bastorn till och med. Inte mycket ultis upp för stackars Team Kage. Och det verkar se ut att bli värre och värre för dem. Funderar sitt bästa för att pusha tillbaka, men att hon går ner i en väldigt god takt. Nonstop på med Warden förresten, så bra uppdraget på honom. Kommer nog med baracken också. Och det, det här är nog Kages sista chans. Jag brukar alltid säga att det är sista chansen, så går 20 minuter till. Men om vi inte vänder det här så kommer det vara riktigt till. En hope, Jerusalem kommer plockas utan några problem. En stund på Kutubant också, kommer de följa upp där. Det verkar de inte vilja göra, men Warden ser bakom när han har sin size uppe. Tundra gör sitt bästa för att få honom, lyckas faktiskt få in märket och fick ingen kille på någon diskussion. Men icke sen icke, jag går efter Tundra. Tundra kommer dö av varje, så riktigt bra jobbat där. Avhaxar den och drar en enkel Jerusalem. Det här är så enkelt. Så där har vi kan se den två enkla games för diskussion. Det första var mycket mer jämnt, och det är avslutad nu. 2-0 för It's Goose där. Wow, det var en potentiellt lång match som inte riktigt gick hela vägen. Nej. Vad gick fel där för Team Kage? Jag tror det var botlanen som tappade ganska mycket. Plus att även om toplanen gick väldigt bra, så att fick freeforma, så Nymphora fick fortfarande ingenting. Ja. Fick ju inga assist eller någonting, så Nymphora hamnade efter, fick aldrig upp boots. Samma sak med Jerusalem, så här fick aldrig heller upp boots, så det, jag tror det var därför. Det, deras supports hängde inte med i deras dominerande spel. Och sen mid så gick ju faktiskt till It's Gozo också. Det var Witchlayer och Armadon vann ju över Tundra ganska lätt. Alltså. Utan problem. Så riktigt bra spelat från It's Gozo i två matcher. Absolut väldigt bra spelat av Team Kage också. De är kvalificerade till DreamHack Summer nu tillsammans med It's Gozo. Där har de två sista lagarna som blir kvalade. Om det inte då blir den sista turneringen för de öppna platserna. Men det blir precis innan DreamHack Summer. Så det här var egentligen det sista för hon nu. Det är ganska sorgligt innan DreamHack Summer. Jag kommer sakna det de månaderna som kommer. Det är lite tuff läge här. Ja, men det är strax dags för DreamHack Summer.
också. Det är ju e-sport resten av dagen. Ja. Det är ju Super Street Fighter efter det här, och efter det så är det StarCraft med en hel del duktiga spelare. Men vi är joinade här av Martin som sätter sig ner och ser lite sugen ut på att prata. Jag är ju lite för ofta sugen på att prata, kan man säga. Vilken match? Det var väl inte så mycket match? Eller? Andra matchen blev inte så mycket match. Nej. Första matchen var mer match, men det var kul att se ändå. Det var ändå hyfsat jämnt första matchen, och sen så såg det ut att vara väldigt jämnt andra matchen, men det blev ett ganska stort övertag för It's Gozer, så. De la sig nästan platt 17 minuter in i ett game att det redan är avgjort. Hur vanligt är det liksom i Heroes of New Earth? Inte så jättevanligt när det är så pass jämna lag, men det var några riktigt bra teamfights där, och alltså de vann egentligen i Pixen och Lane, sen det var egentligen där det var. Det skulle vara så att Team Kagge bestämde sig, okej, de här lanes kommer inte vinna, det här kommer inte gå bra för oss, de måste förutspå vad som händer, och därför skulle de byta upp lanes. De skulle satt Tundra topp, de skulle satt en dual mid, de kanske inte skulle satt Josiah Suicide lane, för det funkade inte någon lanes för dem, och då funkar det bara inte. Alltså, även om de fick free farm för Silhouette så var det inte värt det. Hur stärker It's Gozer då i storfinalen i sommar? Ja, det kommer att bli ganska kul att se. Jag tror de har god chans. Ja. Det sista Heroes of New Earth är i kvalen. Vi är kval 7 av 8, men det är ett kval kvar. Men då är det Heroes of New Earth. Med den uppställningen vi har till i sommar, vilket lag av dem tycker ni ser starkast ut? Alltså, skulle vi säga så här, skulle det vara originallagen som kvalade och alla skulle fortfarande hänga ihop på vad som de var som när de var som bäst, ja, då skulle väl Lions vara utan problem starkast. Men Lions, men topp tre skulle ju varit i så fall Home Portal, It's Ghost och Lions i så fall. Ja. Men det är lite krångligt när det är samma spelare i några lagen. Men just nu så skulle jag säga It's Gozer starkast. Eller en av starkaste i alla fall. Vi har... Ja, så om Lions drar ihop igen, som de verkar vara ganska sugna på att göra, då kommer de nog vara ganska starka. För vi har fortfarande Era som är med i Fnatic nu, som spelar väldigt aktivt. Och så har vi fortfarande Lions som spelar i Dota 2, så de är ganska starka. Vi har... Ja, så Team Kagge verkar vara starka nu också, så... Det är egentligen de flesta som har kvalat, det är ganska starka. Vi har, vilka var det för detta Deserto som kvalade? De är också riktigt duktiga, Handsken och gänget är duktiga. Så jag skulle säga att vi har 8 ganska starka och jämna lag. Intressant, vi ska också ha en vinnarintervju givetvis med någon ur det vinnande laget. It's Gozer vann ju här i Heroes of New Earth kval 7-8 e-sport SM från Inferno Online i Stockholm. Häng kvar för efterklam blir det vinnarintervjuer senare idag, Super Street Fighter 4 Arcade Edition version 2012. Och givetvis semifinaler och final i den extrema publikdragaren StarCraft 2. King of the North är ju här idag. Thorsain har blivit utropad till det förra helgen under DH Ace Open. Kommer han vinna även här idag? Bli double King of the North, eller vad man nu kan tänka sig att han kan bli. Stanna kvar så får ni veta det, men nu reklam.